Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Kung av Arenan. Ja, låt oss gå in. Okej, så 5-3 fick jag förra rundan. Kanske inte det bästa, men. Får ändå vara rätt så nöjd med det. Okej, vi har guld. Visst, låt oss spendera det. Paladin, Shaman, Warlock. Det gick bra med Shaman, det måste jag säga. Jag gillar att spela Shaman väldigt mycket. Warlock är inte ett jättestort fan. För att vara helt ärlig så är Warlock inte så jättelätt, tycker inte jag. Eftersom det är väldigt svårt att veta när man ska lifetappa och inte göra. Ja, det är liksom en lek med döden lite. Så att säga, hur mycket liv vill man offra för att komma hem på kort? Men Paladin... också väldigt, väldigt stabilt. Så jag tror faktiskt att vi kommer ta på arena. Uther, I choose you. Okej. Okay. Ancient Watcher, nej. Light Warden, mycket bättre kort för präst än vad det är möjligen för shaman också. Twilight Drake, solid pick. True Silver Champion, extremt lätt val. Stabilt kort av detta. The Ring of Arcia. Huh. Wargolem är faktiskt rätt så nice. Okej, vi tar Wargolem faktiskt. Ta ett högt kort. Sea Giant eller Sword of Justice. Jag tänker inte räkna in Doomsayen i den här, för Doomsayen är bara ett dumt kort. Jag menar, visst, det tidigt om man vill klära om mot sådana från en liten... Fast nej, jag skulle inte säga att det är värt. Uff, nej. Sword of Justice är väldigt bra och jag tror faktiskt... CJ är inte också nice, men... Nej, Sword of Justice måste vara bättre. Okej, det här är intressant. Stormwind Knight, Guardian of Kings, Holy Light. Guardian of Kings är nice. Holy Light, inget jättestort fan. Stormy Knight är också rätt så fin. Funkar väldigt bra med Sword of Justice. Vi köper lite höga kort faktiskt. Guardian of Kings är nice. Jag får faktiskt köpa en Fang Creeper där. Det är nice att ha lite tont. Redemption. Ja. Thramma Farseer, Gojar, Footman, Gurubashin, Berserker. Det här är ett svårt val, för ingen är jätte... Alltså... Båda... Gojar, Footman räknar jag inte in i detta. Men båda de här korten har liksom... bra möjligheter... att få ut mycket av. Farseer... Ja, vi kör Farseer faktiskt. Okej, jag vill ha lite två drops, men samtidigt får jag en Stampeding Code och en till Ancient Watcher. Jag vet inte varför de vill att jag spelade. Men Monster Sword Smith är nice, faktiskt. Ta han. Loot Hoarder är också nice. Worgen... bland de bästa korten. En till True Silver Champion. Det, jag behöver inte ens titta på resten. Okej. All Friendly Characters. Stompa Commando är också nice dock. Men jag gillar Silverhand Knight och jag tycker han passar bra in i Paladin deck faktiskt. Noble Sacrifice. Till Redemption? Redemption är faktiskt inte så bra. Nej, Frostwolf Warlord. Go for it. Försöka få en ganska jämn graf, men jag skulle gärna vilja ha lite mer tidiga kort. Eye for an Eye är inte jättebra. Blessing of Might är faktiskt bra. En till True Silver Champion! Hammer of Wrath. Väldigt enkelt. En till Twilight Drake. Oh shit, jag behöver lite tidigare minions. Jävla
jävla telefonförsäljare som ringer och skit. Det ska vi inte svara på, för vi ska spela Hearthstone. Det är 1000 gånger bättre än att prata med dem. Och prata med er såklart. Inte prata, men prata till er. Ja, Raid Leader, fuck it. Vad väljer jag här då? Det här är inget lätt val. Okej, antat... Nej, jag vill inte spela en Holy Light. Vad stänger jag samtidigt heala med ett resource? Det är ju inte på mig enbart. Nej, jag vill inte ta Holy Light. Jag tar en Core Hound. Screw it. Aldor Peacekeeper. Okej, jag vill ha tidiga drops. Vad får det bli? Acolyte of Pain för card draw. Dark Iron Dwarf. Scarlet Crusader faktiskt. Tower Warrior. Bloodsail Raider. Vi har väldigt mycket vapen. Okej, sista kortet. Samfyr. Okej. Så vi fick inga Consecration och vi fick 3 stycken True Silver Champion. Kan gå lite hur som helst med detta, känns det som. Men, vi får försöka. Vi får göra det bästa av vad vi har. Det är lite så som Hearthstone är. Det är ju så, Hearthstone är ju väldigt random med card draw. Och det kan ju verkligen, även den bästa spelaren kan förlora med tanke på vilken hand man får. Så enkelt är det ju. Och så är det med alla kortspel, så jag menar det är inte speciellt för Hearthstone. Men jag tror ändå vi har kort som ska kunna vinna detta mot oss. Så länge vi får en motståndare så kan vi försöka vinna. Tack. Okej. En warlock. Versus Gul'dan. Your soul shall be mine. I will fight. Mr. Card, det gillar vi. Okej. Vi gör så faktiskt. Jag har rätt så många höga kort så... Okej. Not mad. Och jag tror faktiskt jag kommer coina ut min Sword of Justice på nästa tur. Well met. I greet you. Okej. Inte wasta några slag med den än så länge. Känns inte särskilt vett. Det där gillar vi inte. Det kunde ha inte fått bättre kort. Jag antar att vi slänger ut Orion. Så får han trada osen för den i alla fall. Det hade kunnat bli så bra. För då hade den här killen varit buffad också. Liksom 3-4, det hade varit perfekt mot... Ja, vad han hade droppat. Nej. Du bara life tappa och... attackera. Nej! Du... Det där är faktiskt intressant att han gjorde så. Vad gör vi? Vad är det rätt att göra nu? Jag tror det rätta är... Han kan ha en... Det är inte så stor risk att han har en monster. Så vi gör faktiskt sådär. Vi har ju lite healing faktiskt. Man kan ju nog...
tror faktiskt det här, ser ganska bra ut. Droppa Twilight Draken. En secret. Sen dödar jag en sån. För efteråt sen så kommer han kanske attackera. Och då kommer min Noble Sacrifice gå igång. Och då kan jag dra min True Silver Champion. Och döda hans drake. Det känns... Ja, okej. Han går rätt för mig. Spelar ingen roll vad han hade gått för. Eftersom Noble Sacrifice plockar på båda. Så det är bra. Det där gillar jag dock inte. Ha. Vad gör vi mot det? Jag har inget direkt svar vad jag kan göra mot det, men jag måste väl attackera. Mm. Jag tror jag måste få ut gubbar på fältet i alla fall. Squire, attend me. Ready, sir. Det känns som att han försöker rusha mig. Och gör han det så kan jag hila upp nästan all skada han gör just nu. Men det är möjligt att jag inte har nog för att... Yes, tack för att du gör så. Tack för att du gör så. Squire, attend me. Okej. Okay. Han hade... Nej? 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 Han vet inte. Han är inte säker. Okej. Okay. Jag har dock ingenting som tar hand om. Sea Giant'en just nu. Vilket är väldigt stark. Demon Fire, okej. Okay. If you insist. Får vi väl via så. Jag är inget jättestort fan av att behöva spela så, men jag måste nästan måste heala upp mig själv. Och jag har ganska mycket healing. Men jag har inte fått någon damage på han. Där har vi den. Där har vi första två damagen som går ut. Och två till. Okej. Okay. Vad får vi med? You love my new recipe. Ja, intressant. Oh. Follow the rule. Tack för det. For justice. Okej, okay. Det ser lite bättre ut nu. Elder Peacekeeper. Oh my god, vad jag älskar det kortet. Och det räddar mig verkligen här. Kom igen, life tap, allt var bra. Vi har 9 mana. Vi har spelat ut 3 gubbar. Jag antar att jag vill det. Let the pain speak to me. Open doors the future for justice. Job done. Har den till Hellfire nu så gjorde jag det där väldigt fel. Men det borde inte vara så stor chans att han har till Hellfire. Det säger jag och håller tummar samtidigt. För då ligger vi ganska dåligt till. Även om inte han har mycket damage ut. Spellbreaker. Decent. I'm ready. Uff, det är inget trevligt kort.
Jag har en True Silver Champion, tack. Jag kan klina borden. Det är väl egentligen vad jag borde göra. Jag tror faktiskt jag borde göra. Fast jag skulle ha okej, jag behöver faktiskt inte spela han nu. Okej. Vi har fått bort hans board presence. Vi är inte i en jättebra position. Det är väldigt säkert. Det är en sak som är säker. Okej. Kunde varit betydligt värre. Det ska väl vara säkert. Okej. Så vi har fortfarande en True Silver Champion kvar i decken. Till Siphon's Soul! Vad är det här? Okej, du borde inte ha... Klart han har någonting mer. Men det har jag också. Reporting for duty. To battle. Well played. I got this. To battle. Så gör vi. Jag vill inte lämna någonting för han ute just nu. För det finns så mycket, eller ja. Det finns inte så mycket, men det finns liksom power overwhelming etc. Det där. Give me something to work with here. For the crusade. Jag måste döda den där. Men jag kan inte döda den på ett enkelt sätt, för då slår jag hellre 3 damage på han. Än att lämna den med 1 HP, för det gör lika mycket. Och Grull kan vi faktiskt ta död på. Så länge så han inte gör någonting mer med den. City Goose. Fine. War Golem. Reporting for duty. Thank you. Okay. Vi tar det lugnt och metodiskt. Han försökte rusha mig. Lite grann i alla fall, inte konstant. Det var det. Det ska jag inte säga. Han har mycket gubba. Det är en sak som är säkert, men han har få hoppet på det. Kan vi vinna? Yes, det kan vi. Boom! Slow and steady wins the race. Som min far aldrig sa till mig. Men denna gången så blev det så. Okej, jag är nöjd. Jag är nöjd. Kör ett game till. Som sagt, pallade inte jättebra removal. Jag har ingen consecration heller. Men jag har mycket för single targets. Vilket får mig att bli lite orolig mot shaman. Faktiskt. Men jag verkar få en helt okej hand. En helt okej hand. Jag tror jag behåller den. Greetings, friend. Well met. Och jag tror faktiskt jag gör så att jag coinar ut accessories med. Inte för att han kan buffa någonting än. Men han kommer kunna buffa min...
Vad heter den ens? Är det Silverhand Recruiter? Klart. Okej, taunt, fine. It's time. Reporting for duty. Job done. Det är nu han lägger ut 3 stycken Dust Devils. Okej, det där faktiskt helt okej. Handle it! The battle! Okej, en riktigt nice start på det här gamet och jag kommer att trusa över champion nästa tur. Om han... Okej. Okay. Gör jag den nu, Rock? Nej, jag tror inte jag gör den nu faktiskt. Eller, jo, det gör jag. Jag tänkte... Ah, just det. Jag tänkte att... min gubbe hade 2 attack med AI eftersom Raiden dog. Så det är klart. Fan Creeper. It's funny, you should have that. Oh. Fen Creeper to counter the Fen Creeper. The most brilliant moves of all. Nej. Inte det bästa, men det fungerar. Sir Drake. Fine! Vi har en till True Silver Champion. Vad ska du hitta på mot den då? Ingenting. Nej, det var det jag trodde. True Silver. Bloodsail Raider. Det är nu han ska börja bli orolig. För det är nu jag har 12 damage ute på fältet. Som kan bli 15. Och som kan få en Windshury kille också. Tazdingo! Yes! Absolutely fine, sir. What does the future hold? For the crusade! Okej, det var det jag tänkte göra detta. Jag tänkte han där. Jag själv där. Boom! 7 damage på han. Åh, han buffar Windfurin med. Awesome. Det finns ett lightning storm nu. Nej, ingen är det så. Okej. Wolf Rider. Inte riktigt perfekt. Jag skulle säga han skulle vilja ha något mer. Har han en till tånt? Öffning Farseer. Hur mycket damage kan jag göra? Jag har 10 damage ute. Känns onödigt att göra det. Tror jag helt enkelt att spela en sån. Reporting for duty. Spela vår Farseer. Vi kan spela en Lootlord med. Det finns en del AOE-kort. Typ light. Ah! Boom! Turn 8. Paladin. OP. Many minions. Mycket andra saker. Jag gör någonting med mina händer just nu. Jag vet inte vad det är. Ni behöver inte se det. Okej! Okay. En solid start på Paladin-näcken. Det här känns bra.